Jag heter Carl Unander Skardin. Jag är sångare och ska ha förmånen att sjunga både evangelisten och tenorsolorna här i Ängelbökyrkan i årets upplaga utav Matteuspassionen under Bengt Eklunds ledning. Någonting jag ser väldigt mycket fram emot, för att jag vet att det kommer bli en väldigt stor och varm upplevelse som det har varit de här hittillsvarande 7 åren jag har haft nöjet att få vara med och sjunga här. Matteuspassionen är för mig lite extra speciell eftersom mina farföräldrar älskade det verket över allt annat och band in den här boken åt mig när de på sin åldershöst pensionerades från sina akademiska yrken och började ägna sig åt bokbinderi för att ha någonting att göra på äldre dagar. Så med stor glädje så ska jag sjunga den och skriva ytterligare ett par små noteringar om vilka som jag sjöng med och var jag sjöng det och vem som dirigerade i min lilla bok i årets Matteuspassion.